gång om min gelatin. Jag har varit många gånger på Kolmården. Då såg jag att de var bra på att göra konster och annat bra. Jag tror att en gelatin känns som en gummistövel. Jag vet att delfiner äter fisk. Jag vet att delfinen har andra raser. Jag tycker en delfin är gulliga och snälla och fina. Jag samlar på delfingrejer. Jag har alltid tyckt om delfiner.